SAS passagerartrafik sjönk i december med 12,5% jämfört med samma månad förra året. Däremot meddelar bolaget att intäkterna från passagerarna ökade med 3,3% i november och förväntas öka ytterligare i december. Men de oroliga tiderna är ännu inte över för bolaget. Det är en svår situation vi befinner oss i och det är... gäller nu för vår del att anpassa vår kapacitet efter efterfrågan. Men trots den dystra passagerarstatistiken var analytikerna nöjda. Kikker vi på yielden, det vill säga den genomsnittliga biljettpris, så utvecklar den sig en lille smule bättre än vad jag hade trott. Det är ju märkligt att SAS kan lyfta de genomsnittliga biljettpriser när oljeprisen samtidigt faller. Det är ju alt andet lige, så er det jo en indikator for højere indtjening. Men det er jo også nødvendigt, at SAS tjener flere penge på de passagerer, man flyver med, fordi der er færre af dem.